Jaha, nu ska det handla om vilken bestämd artikel man använder i plural av substantiv. Om vi tittar på svenskan så har svenskan bara två olika bestämda artiklar i plural av substantiv. Och den vanligaste är na, och den används alltid om det finns en pluraländelse på substantivet. Och så finns ändelsen en som används som det inte finns någon pluraländelse på substantivet. Och exempel på detta är till exempel städerna, där R ju är en pluraländelse. Stolarna, äpplena. I äpplena blir det lite lurigt därför att där finns ju en pluraländelse, äpplen. Men sen faller de båda n:en ihop till ett enda i den bestämda formen. Så äpplen, äpplena, äpplena. Och om det inte finns någon pluraländelse så får vi alltså en, husen, barnen, mössen. Och mössen bildar ju plural genom vokalväxling i stammen, mus, möss. Så där är det ju inte någon ändelse, därför blir det då en, mössen. Men nog om detta, hur gör man på somaliska? Ja, man gör i princip som på svenska när det finns en pluraländelse. Först lägger man till pluraländelsen, sen lägger man till bestämd artikel. Så det blir två ändelser efter varandra i somaliskan, precis som i svenskan. Och i somaliskan så är det helt avgörande att hålla reda på vilket genus substantivet har, för det blir olika bestämd artikel beroende på substantivets genus. Om vi börjar med de feminina substantiven som är enklast, så är det så att den bestämda artikeln i plural för feminina substantiv är ka. Och här ser man då att det blir ju den andra av de två existerande bestämda artiklarna som man väljer. I singular har feminina substantiv ta och i plural har feminina substantiv då ka som bestämd artikel. Och om pluraländelsen är ojin så lägger man bara till ka, eftersom man kan ha ett k efter ett n, inga problem. Så att vi får till exempel mor, hojo, plural mödrar, hojojin, och plural bestämd form då mödrarna, hojojinka. Den andra typen av feminina pluralformer är ju de då som har ändelsen o i plural. Och de substantiven kommer då i bestämd form att sluta på aha. Och det beror på att pluraländelsen o, den förändras till a före ändelser. Och den bestämda artikelns k förändras till ett h efter den här vokalen a. Så här sker två stycken ljudförändringar på samma gång, o till a och k till h. Och det gör då att de bestämda formerna i feminin och plural slutar på aha. Till exempel har vi ordet sko, kapp, plural skor, kavo, och bestämd form plural kavaha. Om vi sedan då går över till maskulinum, så är det i maskulinum lite mer komplicerat, därför att här beror det på hur långt ordet är. Och om pluralformen som vi ska göra bestämd, om pluralformen har två stavelser så ska vi använda ka. Och då får vi ju samma ka både i singular och i plural av sådana kortare maskulina ord. Medan om det är ett längre flerstavigt ord i plural, mer än två stavelser i pluralformen, den obestämda pluralformen, så får vi istället då den motsatta artikeln ta. Så att singular maskulinum har ju bestämd artikel ka, men här då de längre orden får i bestämd form plural ta. Om vi börjar med de kortare, de som då har två stavelser i pluralformen, och tittar på de som bildar plural med reduplikation, så innebär det här att de kommer att sluta på precis samma sätt i singular och i plural. Så att inte nog med att själva pluraländelsen är en reduplikation, man kan också egentligen se det som att
den bestämda artikeln på dem liksom redupliceras. Och vi får till exempel då orm, mass, ormen, maska, ormar, massas och ormarna, massaska. Men det finns en liten grupp andra maskulina substantiv som har en pluralform med två stavelser. Och det beror på att det finns en grupp ord som tappar en vokal i plural. Vi har ju den typen av ord i svenskan också, cykel, cyklar, där e-et faller bort i plural. Och sådana substantiv då är ju tvåstaviga både i singular och i plural. Och det gör att de inte bildar plural med reduplikation, för tvåstaviga substantiv i singular bildar inte plural med reduplikation, utan istället de är o. Och den bestämda artikeln kommer ju här då, precis som vid de feminina orden, att sluta på aha, eftersom vokalen o blir till a för en ändelse och k blir till h efter ett a. Så att vi får då till exempel ordet för knä, gilip, knät, gilipka, knän i plural, gilbo, och bestämd form, knäna, gilbaha. Nu till de lite längre maskulina substantiven, som då har mer än två stavelser i pluralform, obestämd pluralform. Och de får då den andra existerande bestämda artikeln i plural. De har ka i singular, men de får ta i plural. Och alla de då som har pluraländelsen ajal, de som har obestämd pluralform på ajal, de får då bestämd form på ajasha. Och det beror på att ett t plus ett l övergår till sjö, smälter samman till sjö. Och nu ser jag här att jag har skrivit t och l i fel ordning. Naturligtvis så ska det ska stå l plus t. L plus t blir sjö, inte som det står här. Och ett exempel på ett sådant ord är ju ab, far, som är bestämd form singular, då blir abaha, pluralform obestämd, abajal, och bestämd form plural, fäderna, abajasha. Den sista typen av maskulina pluralformer är ju de som då slutar på o och har en obestämd form som är mer än tvåstavig. Och här då så övergår konsonanten t i den bestämda artikeln till ett d efter vokal. Så att de kommer då i bestämd form att sluta på ada. Och ett exempel på ett sådant substantiv är ju till exempel ordet vän, sahib, som är bestämd form singular, det är sahibka. Och i plural, obestämd form, sahibo. Och det har ju då tre stavelser. Och därför får det den här artikeln. Så bestämd form plural blir då sahibada. För att sammanfatta allt det här så har vi sex olika modeller, kan vi säga. Två stycken i femininum. De feminina substantiven i bestämd form plural kan se ut på två olika sätt. Antingen slutar de på ojinka. Eller så slutar de på aha. Kabaha. Medan de maskulina då har fyra olika möjliga bestämda former. Beroende på om den obestämda formen är tvåstavig eller flerstavig. Är den tvåstavig så har vi antingen då reduplikation. Och då får vi samma bestämda artikel både i singular och plural. Så här har vi då till exempel massaska. Där det då redan i singular heter maska. Och det redupliceras och blir massaska. Eller så har vi de som har o i plural. Och pluralformen då är bara tvåstavig, gilbo. Och de får då aha i bestämd form plural. Medan de som är flerstaviga, de fördelar sig också på två typer.
Den ena typen är de på Ayal, som då har bestämd form på Ayasha. Och sen har vi de övriga, som är den största gruppen av maskulina substantiv, som slutar på O. Och som då i bestämd form plural får Ada. Och det är som sagt den allra största delen av de maskulina substantiven, som då kommer att sluta på Ada i bestämd form plural. Det finns ju mer att säga om detta. Det finns vissa ljudförändringar som jag inte har gått in på i detalj. Och det finns också ett litet antal oregelbundna bestämda former i plural. Och då gäller det maskulina substantiv nästan helt och hållet. De feminina substantiven är oerhört regelbundna. Medan de maskulina, de är väldigt regelbundna de också, men det finns några få undantag som vi får ta upp vid ett senare tillfälle.